Hej Therese! God morgon. God morgon får vi säga. Det är morgon i alla fall när vi spelar in det här. Så får vi väl se när det här kommer att sändas. Men det blir väl på en eftermiddag kanske vi får se. Therese Enlund. Vem är Therese? Jo, Therese är en före detta student. Alumn som det så fint heter. Du har ju pluggat webbprogrammerare, eller hur? Vad gör du nu om vi ska börja med det? Eller ja, vad sysslar du med just nu? Jag jobbar på ett företag som heter Mestro. Det är ett företag som bygger ett webbaserat energiuppföljningssystem. Och vad betyder det? Det betyder att vi samlar in en massa data, främst energidata, alltså typ elektricitet, hur mycket man använder i fastigheter, värme, även en del annan data som avfall och sånt. Och sen så visar vi upp det för våra kunder som framförallt är fastighetsägare på olika sätt. Och syftet är ju att de ska kunna fatta bra beslut om sina fastigheter, spara energi och spara pengar. Och det försöker vi hjälpa dem med på olika sätt. Just det. Och din roll i hela det här, är det att vara ute och sätta upp och montera sensorer i fastigheterna? Eller var kommer du in i liksom den här Nej, kedjan? Nej, absolut inte då. Det håller vi inte alls på med, utan det får andra människor göra. Min roll i det här är tvådelad. Jag jobbar halvtid som frontendutvecklare. Så det handlar ju om att liksom, kan vara allt från att ta fram helt nya rapportverktyg eller liksom, ja, fixa ny funktionalitet och visa upp data på nya sätt. Och så jobbar jag från och med bara ett par veckor som halvtid dataanalytiker också. Som handlar om att liksom ta reda på och forska i vad vi kan göra med den datan vi tar in och liksom utvinna ny kunskap på olika sätt ur den. Så då kommer du in också på, för jag har för mig att om jag inte minns fel så ditt exjobb handlade lite om så här, jag kan minnas helt fel, men typ lite maskininlärning, lite dataanalys även där. Jag byggde typ ett rekommendationssystem, eller försök. Just det, till moderskeppet. Ja, precis. Det är ett företag som gör videokurser och de har ju som en massa data kring hur deras användare tittar på deras videos och liksom så. Och då skissade jag på att bygga ett rekommendationssystem med det där datat. Så då får du dra nytta av de kunskaperna, men jag misstänker att vi har ju inte, dataanalysbiten i utbildningen är ju relativt begränsad. Det är ju den här Web Intelligence-kursen som vi har egentligen. Ja, och den har vi faktiskt Nej, inte läst. Precis, så var det till och med. Jag vet att ni har gjort om lite grann och så, men den kom ju år 3 och jag läste ju den tvååriga utbildningen. Men jag är ju en vetgirig person, så jag har fortsatt att plugga lite vid sidan av och jag har haft fantastisk tur att komma till ett ställe som verkligen också uppmuntrar till att fortsätta utvecklas och att ge verkligen utrymmet också att ta det, liksom få mer uppdrag åt det hållet. Säger man vad man vill så tenderar man att få göra det om det liksom går i linje med vad företaget vill. Så det är ju skitkul, jättekul. Tycker jag. Och det tycker jag nästan nu man kan, alltså i den sitsen som ni som tar igenom utbildningen och går ut på den här arbetsmarknaden, då tycker jag att man ska kunna vara lite kräsen också och faktiskt, man ska ju inte sälja sig billigt och vara på ett jobb man inte trivs, utan då gäller det ju att hitta de här guldkornen lite så. Hur upplevde du arbetsmarknaden när du gick ut? Det var väl ett par år sedan? Två år sedan. Ja, det är ju snart april. Jag tror jag skrev på kontraktet april för 2 år sedan. Ja, men det var ju såklart läskigt. Jag har ju jobbat i en helt annan arbetsmarknad förut som tuff. Jag har jobbat som journalist innan. Så det här var ju som en helt ny upplevelse att känna sig eftertraktad. Det var häftigt. Jag sökte ett par jobb, fick komma på intervjuer och till slut så blev det då lite så att jag valde Mestro och Mestro valde mig. Så det var lite av en slump, men jag är jätteglad för det. Det var
ganska lång process. Jag tror jag gjorde tre intervjuer eller något liknande. Först någon så här sorts urvalsintervju på telefon. Sen en personlig intervju och med en muntlig kodintervju. Det var Ja, men det var du väl stressande. lite tränad på, tänker jag. Eller? Ja, jo, men Som en där muntlig kändes det verkligen. examination nästan. Ja, som en, att liksom beskriva hur man tänker och hur man skulle ha löst ett kodproblem i som ord. Så det kändes schysst och ganska kul, fast läskigt. Och sen så en så ser vi en regelrätt kodintervju, eller vad man ska säga, där vi satt i själva deras kodbas och jobbade ett par timmar. Hur känner du? För jag upplever att många studenter är väldigt, väldigt nervösa när de går ut, för de känner att kraven på dem är otroligt höga och de känner att jag måste kunna precis allting perfekt och sådär. Hur har du upplevt liksom, för min bild, nu kanske du kommer ha en helt annan bild, men min bild brukar vara att företagen faktiskt har ändå ganska låga förväntningar när man kommer ut som nyutexad. Ja, alltså ska jag säga att nu låter det som att jag smörar för dig, Johan, men det är inte så. Jag upplevde att jag var väldigt väl förberedd för arbetsmarknaden. Och det som jag upplever som kanske också skiljer oss från väldigt många andra utbildningar, det är att vi har kodat jättemycket jämfört med många andra. Ja, det kändes liksom att det uppskattades att jag hade ändå gjort en hel del av det här som kanske betraktas som det mest juniora. Det har vi lite grann lämnat bakom oss. Sen har man såklart en massa att lära sig, för att det är en ny, när man kommer till ett nytt företag, det är en ny kodbas, man ska lära sig massa nya saker, ett nytt sätt att koda på, kodstilar som man kanske inte har sett förut, kanske nya språk. Men jag kände att utbildningen gav verkligen liksom bra förutsättningar, och också att när du kom, eller så var det för mig i alla fall, det kanske är olika på olika arbetsplatser, men jag upplevde inte att någon räknade med att jag skulle bli lönsam särskilt Nej, fort. nej, nej. Så, så var Så det. ändå en relativt mjuk övergång, så inte helt chockartad som jag tror att många har bilden av, liksom. Nej, verkligen inte. Det är ganska likt på många sätt, skulle jag säga. Och du sitter i Stockholm, eller hur? Eller Stockholmsområdet, Yes. just det. Och där är ju arbetsmarknaden också extremt het. Jag vet inte hur du upplever den allmänna arbetsmarknaden nu, men min känsla är att det är mycket, mycket rörelse och många som... Ja, jag har ju inte så koll, för jag Nej, letar nej. inte jobb. Men jag upplever det som att jag blir kontaktad via LinkedIn, och då är jag ändå inte särskilt aktiv där. Och man söker. Ja, man söker folk hela tiden. Vi söker också folk. Så att det är liksom, det är inte svårt att få Nej. jobb, upplever jag det. Nej. Om vi ska börja från början, vi ska inte börja hela vägen från början, men jag tänker så här, för jag vet, du är journalist, jobbat med radio, vetenskapsradio, mycket inriktning biologi, natur, miljö, eller hur? Stämmer. Och, så du har liksom det intresset som grund och jag tycker det är så himla spännande. Inte att förringa er som kommer direkt från gymnasiet nu, men det är så spännande med er som har haft en karriär på ett håll och sen väljer att byta. Och det är ganska många på den här utbildningen som gör det. Och det gör jag också. Och det är det som är så kul när man tittar var du jobbar, så kombinerar du i det här. För det handlar väl om miljö, tänker jag, den här analysen. Alltså, det finns väl den aspekten Absolut. av det. Absolut. Det var viktigt för mig att känna, alltså det finns ju så himla många olika typer av jobb. Och som programmerare kan du jobba egentligen i vilken bransch som helst. Alla behöver utvecklare. Men det var viktigt för mig att känna att jag gör någon nytta, alltså på lite större perspektiv, liksom. Och det är ju klart, om man pratar om det så här så låter det som att man är så himla liksom linrak linje, så Nej, är det nej. ju inte. Det är så att kan det se ut i efterhand. Det är ju lite av en slump att det blev just fastighetsbransch. Men när man nu liksom tittar på den så här i efterhand så bara wow, vilken tur att det blev det. Det här är ju skithäftigt. Fastighetsbranschen står för 40% av alla Oj. koldioxidutsläpp i Oj. världen. Så här finns ju en jättepotential att göra liksom gott.
Det är Ja, roligt. precis. Men vi tittar lite från början. Du kom in på vad fick dig att söka webbprogrammerarutbildning eller hittade oss? Jag tycker det är intressant. Det kanske inte ni som har kommit in tycker, men jag tycker det är intressant för jag vill ju veta hur ni hittar hit. Jag har frilansat som journalist i 10 år innan jag bestämde mig för att göra någonting annat. Och det var väl, jag var ju som inte, jag tyckte det var ett kul jobb, men det är en tuff arbetsmarknad. Alla känner väl till att det är tufft med ekonomin för public service och för tidningar. Och att vara frilansjournalist i den världen, då är man ju inte liksom, man är inte i toppen av näringskedjan, om man säger så. Och jag tröttnade väl rätt mycket på den biten, att så här, slåss för rimliga villkor och vettigt betalt, och kände att jag stod och stampade och att det inte liksom, ja, det hände liksom ingen utveckling, och jag tyckte det var tråkigt. Och sen så, i det här liksom sökandet efter vad jag ville göra, så gick jag faktiskt en liten kurs på folkhögskola på halvtid parallellt med att jag jobbade i ljudkonst. Och där gick jag också en liten ljudprogrammerarutbildning, ett ljudprogrammeringsspråk som heter Pure Data. Det är ett grafiskt programmeringsspråk. Och jag hade alltid tyckt det var kul, att alltid fuskat med hemsidor och HTML och liksom sånt där. Och min storebrorsa försökte lära mig QuickBasic när jag var Oj typ då, ja, 10. QuickBasic. Ja, men det har man nog varit, där har man nog varit. Ja. Ja, men så det fanns, jag har liksom funnits ett intresse, men jag har alltid haft självbilden att jag är inte tillräckligt logiskt tänkande, tillräckligt smart, matte är för svårt. Så här. Så jag trodde inte riktigt på att jag hade det som krävdes. Men den här programmeringskursen i Pure Data, den ändrade nog det. Jag tyckte det här var så roligt. Jag kunde liksom inte sluta. Jag bara höll på, höll på, höll på, höll på. Och så kände jag att, ja, men fixar jag det här och tycker att det här är så roligt, varför skulle jag inte? Och sen så kollade jag runt på vilka programmeringsutbildningar som fanns i Sverige. Det var viktigt för mig att det var distans, för att det skulle liksom funka med privatliv och så. Jag är ju liksom journalist, så jag researchade vilken är den bästa utbildningen som finns. Och då hittade jag webbprogrammerare i Kalmar. Och så sökte jag. Det var ganska tufft att komma in på distansutbildningen. Jag fick plugga matte för att göra högskoleprov. Och jättestolt över att jag kom in. Och sen så hade jag bara väldigt kul på hela utbildningen. Det var fantastiskt. Ja, men vad skoj. Och nu är vi ju i den här kursen som den här intervjun är egentligen en del. Fast den här funkar ju för alla som läser på utbildningen såklart och kunna se. För jag vill också, dels vill jag visa på olika typer av arbeten man kan ha efteråt. För det tror jag är intressant att veta och precis som du säger, viktigt. Kan jobba med vad ni vill. Det behöver liksom, alltså programmering behövs i alla branscher. Du har pratat ljud, du har pratat dataanalys för fastigheter. Alltså det finns så mycket att bara välja och vraka kring. Och det vill jag att alla ska ha med sig för att det är en viktig del. Och sen tänker jag också då att i och med att nu så kör vi den här projektkursen här i ettan. Berätta lite om du kommer ihåg. Jag kommer ihåg här, det har jag redan avslöjat för dig. Jag kommer ihåg vad du gjorde för projekt bara för att det är så minnesvärt på något sätt. Men berätta lite om den projektkursen bara. Kan du dra dig till minnes någonting som du liksom, ah shit att jag inte gjorde på det sättet eller att har du några tips helt enkelt till våra studenter som Oj, läser den här? tips. Kan vara svårt, men... Men ha kul. Alltså, det låter ju jättetöntigt, men jag tror verkligen, när jag möter, vi har ju en del praktikanter hos oss, och liksom, så möter jag en del, och folk är så himla inriktade på liksom, vilken teknik är den liksom, coolaste, senaste, häftigaste, vilket ska man kunna, och jag måste ha React, och liksom, visst, skitbra, kolla på React, gör det. Liksom. Men ha kul först. För att det spelar liksom, min upplevelse är att vilka språk man har eller vilka ramverk man har sett, det spelar mindre roll. Det viktiga är att få liksom, göra mycket kod själv och liksom, att hitta sätt att vara kreativ i sitt kodande, att man hittar egna lösningar. Liksom. Och att liksom, få mer, det här liksom,
Hur ska jag väl svårt att uttrycka det, men liksom verkligen prova olika saker, olika lösningar och liksom bara Ja, och det är run with it. jättebra för du säger det. Vi kommer säkert, vi kanske till och med pratade om det här tidigare på någon vlogg, men just vikten av att våga göra fel också och våga prova. Alltså det är ju i de här projektkurserna, nu har ni ju alla möjligheter att prova och göra fel. Var inte rädda för det. Och så lär vi oss något av de här misstagen och sen så gör vi i nästa iteration så konstaterar vi att det var inte rätt väg, vi tar en annan väg. Och det är ju jättelyx att ha det här. Ja. Vad gjorde du för projekt? Jo, jag, det är så roligt. Jag gjorde en som kallades för kokollen. Det handlade just om att visualisera data över antalet kor över tid i Sverige. Så. Och jag tyckte det var väldigt kul för ni skrattade så oerhört mycket åt det här projektet. Jag påstod att det var första och enda av den Ja, jag tror typen. inte jag har sett någon liknande, men det var ju det var så här, ko per capita i Kalmar kommun och så här. Men det var ju Ja, jättespännande precis. att titta på, jag kommer ihåg det fortfarande. Ja, men jag älskar kartor och att visualisera data på kartor, det är liksom så roligt. Hade du någon nytta av de här projekten? Jag tänker på, var det någonting du kunde visa upp som arbetsprov eller sådär? Eller blev det mest? Nej, det har jag nog inte Nej. gjort. Tror jag inte. Men det handlar väl mer. Jag skulle säga att jag upplevde inte, nu har jag inte gjort så många intervjuer, men man är inte så där jätte, man tittar inte på betyg, man tittar liksom inte så mycket på kanske vad man har gjort och så, utan det handlar mer om en inställning. Om man tror att det finns råmaterial av en riktig programmerare där inne. Ja, men absolut. Jag håller med. Och det handlar mer om ett mindset, tror jag, än om vad man producerar för typ av Ja, kod just ja. nu. För den kommer ändå nog inte passa den arbetsplats du kommer till. Du kommer liksom, det är osannolikt att du kodar som din seniora kodare. Liksom så. Precis. Och han eller hon kommer vilja att du kodar som vederbörande. Liksom. Ja. Så, och det är inget att liksom bråka om, Då utan gör det är man bara så. att anpassa Ja, sig. lite som att man följer vår kodstandard, även om man tycker att det är jobbigt att inte skriva semikolon efter rader kanske, eller så här. Eller vad det nu kan tänkas Skulle ni vara. vara riktigt konsekventa så skulle ni byta kodstandard också ungefär en gång i veckan. Så Så skulle taskiga har ju man inte varit. Titta så snälla vi är. Nu kan ni ju. Vi har bara en kodstandard rakt igenom. Det är väl jättetrevligt då, tycker Ja, precis. jag. Therese, det har varit jättetrevligt att prata med dig. Jag hoppas att jag får möjlighet att göra det fler gånger, för det är alltid lika kul. Är det någonting du, har du några slutord? Är det någonting du tycker att studenterna ska ta med sig? Du har ju ändå varit inne på det viktigaste, tror jag, just det här att se till att ha roligt och liksom utvecklas. Men ja, finns det något annat tips sådär som du känner, shit, det där skulle jag vetat när jag gick i ettan? Koda mer. Det är så enkelt. Koda sånt som är Ja, kul. Koda mer. Ja. precis. Bra. Tack så jättemycket, Therese. Vi ses och hörs. Ha det så bra. Hejdå.